Det är uppåt runt om i Asien efter att Wall Street stängde närmast oförändrat igår, samtidigt som räntorna steg och tioåringen nådde ett nytt all-time high för i år. Från svenskt håll har vi fått stigande bostadspriser denna tisdag den 9 april. Du lyssnar på det i morgonkoll. Jag heter Alexander Klar. Av de ledande asiatiska börserna stiger nu på morgonen. Tokyo-börsen är upp nästan 1%. Mycket industrirelaterat som går bra där. Hongkong-börsen är upp drygt 0,5% medan börserna i fastlandskina är mer försiktiga. På Hongkong-börsen stiger en del elbilstillverkare, bland annat Build Your Dreams och Volvo-ägaren Geely. Men få nyheter från Asien, då rapporteras mycket om väntan på den viktiga inflationsstatistiken från USA som kommer imorgon. Wall Street öppnade ner igår men återhämtade sig och stängde närmast oförändrat. På tal om elbilar så var Tesla en stor vinnare på Wall Street. Aktien har gått väldigt svagt i år men steg 5% igår efter beskeden att de siktar på att kunna lansera sin robottaxi redan senare i år. De amerikanska räntorna steg och både 2-åringen och 10-åringen är nu på årshögsta. 10-åringen står i 4,40, 2-åringen i 4,80. Räntorna, speciellt de korta, har stigit samtidigt som marknadens förväntningar på att Fed faktiskt sänker räntan 3 gånger i år nu börjar naggas i kanten. Faktum är att marknaden nu närmare prisar in endast 2 sänkningar. Igår fick vi varningar från USAs största bank, JP Morgans vd Jamie Dimon, som varnade för just högre och till och med stigande räntor, i alla fall ett scenario som banken tar höjd för. Inflationsdatan kan vi notera och skickar också upp guldpriset som når nya rekordnivåer. Det i morgonkoll sponsras av pensionsbolaget AMF som har 14 aktivt förvaltade fonder med låga avgifter. I mars fick AMF räntefond Long Morningstars pris för årets bästa räntefond. År 2023 var avkastningen höga 6,8%, ett resultat som beror på kloka aktiva investeringsbeslut. AMF räntefond Long har slagit sitt index de senaste 1, 3, 5 och 10 åren. Investeringar innebär en risk. Dina fondandelar kan både öka och minska i värde. Sverige så. Bostadspriserna stiger rejält efter Riksbankens signaler om en första sänkning av räntan snart. I mars så steg priserna på bred front enligt svensk mäklarstatistik senaste siffror. Bostadspriserna steg med 1,8% i mars jämfört med föregående månad och villapriserna steg med 1,1%. Störst prisuppgång såg man i centrala Göteborg och i Storstockholm. Och under årets 3 första månader så ökar också antalet försäljningar med 8% jämfört med samma period i fjol. Storbolaget SSABs nästa vd och Martin Lindqvists efterträdare kan troligtvis bli en extern rekrytering då det ligger mer nära till hands för styrelsen där uppe i källor för DI. Marknaden förväntar sig dock att affärsområdeschefen för Special Steels, Johnny Sjöström, får vd-rollen. Skolkoncernen Academedias sena ägare, det spanska bolaget Comas, har fortsatt att öka i bolaget och äger nu över 10% av aktierna. Med andra ord, en tillräckligt stor post för att kunna stoppa eventuella framtida bud på bolaget. Det här sker i spåren av att storägaren Academedias kortvariga sälj av bolaget till fastighetsprofilen Roger Akelius tidigare i år, ett bud som ganska snabbt drogs tillbaka. På tal om bud så har Stena Line köpt in sig till hälften i det marokkanska färjebolaget African Morocco Link som trafikerar Gibraltarsundet. Avslutningsvis, om vi tittar på agendan då, så är det få hållpunkter idag. Vi ser fram emot både svensk och amerikansk inflationsstatistik senare i veckan, liksom räntebesked från ECB på torsdag. Dessutom kommer de första 300-rapporterna för svensk del de kommande dagarna. Idag däremot några stämmor som man kan notera, bland annat NCC och FABG har kallat till stämma. Missa inte Börsmorgon med start 8:15 i DTV. Programmet går också bra att lyssna på som podd, precis som det i morgonkoll. Vi hörs igen imorgon. Jag heter Alexander Klar.